vilken matform? Robert? Japp. Ifrån Skårvägen och sen har vi Adel på filmen. Skojar lite grann om prisgeneraler. Så ja, sen har vi även ett skuldpris och det gick till tredje placerade Abraham Alamon som var först på teamsportja. Grattis för det, Abraham. Varma applåder fotografering från 5 herrarna som gjorde verkligen roligt för oss som tittade på. Upp med kamerorna och fotograferade riktigt mycket ordentligt. Abraham, Robert och Adil. Så ja, tack så mycket för att ni kom hit och lycka till på alla tävlingar och sättet vi kommer igen. Och även VM i orientering om någon vecka. Och många fler som sponsrar det och ser till att vi kan ha så en trevligt
Trosa. Som sagt var 28 upplagan. Vi kan lägga den till handlingarna. Börja samla ihop oss inför den 29 upplagan nästa år. Första fredagen efter midsommar är det bara att skriva upp i almanackan. Så är det dags att springa igen på Trosas gator. Nu får vi ta och se till att vi värmer upp oss riktigt ordentligt i sommarnatten. Hoppas att sommaren kommer riktigt ordentligt och att värmen kommer åter också. Så ja, klockan 22:11. Vi är snabba här i Trosa. Alla har kommit i mål. Vi kan summera det här. Och jag som har pratat heter Ulf Tänkland och tackar för mig och förhoppningsvis ses vi nästa år. Ha en bra sommar. Tack och hej! Det är klart! Då har vi en körkort här också på torget. Joakim Falkeborn. Ifrån Stockholm tror jag kommer.